Kommer en video på spökvisan. Och först gör jag instruktioner då. Först var det skuggor som smyger. Och sen slog klockan 3. Och så var det tissel, tassel, prassel. Och så knarrar det i ett golv. Och ugglan hoar fram. Och fladdermusen far förbi. En dörr slår igen. Och ute hörs ett skrik. Jag sjunger den nu, så kan ni ju spela med faktiskt med mig. Skuggor smyger.